Sändningen från Basketettan i samarbete med Mälardalens gummi- och bilservice. Hej och välkomna till Karlbergshallen och Västmanlands Television. Det är återigen dags för basket. Och det är jag, Peter Finger, ska guida er här genom matchen mellan Köping Basket och serieledarna Högsbo Basket från Göteborg. Högsbo är precis som Köping nykomlingar men har startat säsongen sensationellt bra med 6 raka segrar. Köping har vunnit 3 men kommer från en förlust i onsdags mot Mälardalsrivalen Eskilstuna. Förlorade med 11 poäng. Nu presenteras hemmalaget här. Och skulle Köping lyckas vinna idag så är det en ordentlig skalp som laget kanske behöver i självförtroende väg efter förlusten senast. Köping har några spelare med lite småskador. Bland annat Kevin Kateka har ont i handleden och Robertino Djuric har lite problem med ena låret. Men Högsbo saknar också spelare där en av de mest rutinerade spelare, Yannick Trott, är skadad och inte här. Jag går igenom laguppställningarna. Vi börjar med gästande laget Högsbo Basket från Göteborg som ställer upp med nummer 4, Gabriel Alvesol, nummer 5, Lukas Brem, 6, Jonas Minges, 8, Amer Agarpasic, 11, Randall Junior Slåsson, 13, Olof Lennartsson, Martin Engström, nummer 15, 16, Filip Sjöström och nummer 9, Tobias Karlsson. Laget coachas av Jonas Fredriksson och Viktor Gränte. Och det är väl det som är mest rutin här i hallen idag. Båda dessa herrar har mångårig ligaerfarenhet och diverse SM-guld. Köping ställer upp med nummer 4, Robertino Djuric, nummer 5, Kevin Grant, 6, Abbas Ibrahim, 8, Olle Mellström, 9, Daniel Friberg, 11, Kevin Kateka, 12, Amir Nuic, 13, Sebastian Lindqvist, 14, Tefik Sekai och 16, Mikael Axelsson. Högsbo kommer starta med Lukas Brem, nummer 5, nummer 6, Jonas Minges, 11, Randall Junior Slåsson, 13, Olof Lennartsson och 16, Filip Sjöström. Filip Sjöström har också spelat i ligan, bland annat med Norrköping Dolphins. Och nummer 11, Randall Junior Slåsson, är Högsbos amerikan som av Högsbos tränare sades vara kanske den största nyckelspelaren. Köping startar med Kevin Grant, Abbas Ibrahim, Aber Nuic, Tefik Sekai och Mikael Axelsson. En ganska liten uppställning. Köpings tränare Jotti Nikolaidis räknade med att det skulle bli rätt mycket löpande i den här matchen. Mycket rörelse, Högsbo spelar väldigt med mycket rörelse i anfall. Och får man inte skotten tidigt så sätter man upp och spelar uppsatt halvplans offense. Men första fokus är rörelse på alla i laget och alla har möjlighet och alla får ta skott helt enkelt. Vi får se hur det här blir. Både Köpings kanske bästa försvarsspelare, Kevin Kateka och Tefik Seka, är båda lite småskadade. Får vi se hur det påverkar. Och vi har matchstart här om en minut. Och Högsbo gästerna spelar i röda tröjor. Köping spelar i vita tröjor. Köping startar med Mikael Axelsson, Adler Nuic, Sebastian Lindqvist, Tepsika och Kenny Grant. Ja, nu ser jag att ett byte här i start. I start, Köping startfemman. Sebastian Lindqvist går in istället för Abbas Ibrahim. Jag vet inte vad den ändringen beror på. För 20 minuter sedan så blev jag informerad att Abbas Ibrahim skulle starta. Men det gör ingenting. Då kör vi. Och idag hoppas jag att jag kommer få kunna leverera lite mer statistik än förra veckan. Ja, Köping börjar. Det var väldigt konstigt uppkast. Men Köping har bollen. Mikael Axelsson tar bollen.
Starkt i korgen men missar. Bra retur av Sebastian Lindqvist. Och Köping får tillbaka bollen. Det var en bra tack av Micke Axelsson och bra retur av Sebastian Lindqvist. Och Micke Axelsson för tre. Och retur av Kenny Grant har retur. Tappar ut bollen, högspåsboll. Jonas Minge som sätter upp högspås första anfall i matchen. Pressas av Sekai. Det är Filip Sjöström som tar bollen över Sebastian Lindqvist. Missar. Sebastian Lindqvist tar sin andra retur för dagen. Och Amir Noor slibblar upp bollen. Jag får tillbaka den där och sätter upp anfall. Oj. En dålig passning men Köping fick behålla bollen. Och Grant skjuter en trea och missar retur Jonas Minges. Och där kommer en snabb passning upp. Bra fångat. Lugnar ner spelet igen. Olof Lennartsson för 3 poäng. Grant som sätter upp spelet till Norwich. Norwich tappar bollen och faular sen Olof Lennartsson. Ja, Högsbo börjar som den serieledare man är. Spelar hårt försvar. Köping verkar svårt att få igång anfallet. FJ bara gått 1.37 av första kvarten. För tidigt att dra några slutsatser. Jonas Minges dribblar upp bollen för Högsbo. Och han blåser foul på Tefik Sekai. Ja, diskuteras kan jag tycka, men foul var det. Foul blåses det. Det är 20 sekunder kvar på skottklockan. Högspåsboll i sidan. Det är retur av Jonas Minges. Får ut bollen till... Den där jag tog i linan där uppe. Borde domaren blåsa. Men Köping får tillbaka bollen. Grant tar bollen. Och missar. Och slarvigt spel av Köping. Och Jonas Minges kontra släpper den till... Filip Sjöström som gör 2 poäng. Lugnar Amir Noor ner bollen, får en screen av Sebastian Lindqvist och tar bollen hela vägen till korgen. 5-2. Och Högsbo tittade snabbt på att springa där. Randy Junior Slåsson ville slå en lång passning men gjorde inte det. Och Köping är tillbaka och tappar bollen. Amir Noor tar bollen till korgen. Missar. Bra stressad av Lukas Brem där som nu i sin tur dribblar tillbaka bollen. Och Mikael Axelsson stilar in spelet. Och Tef Sekai lugnar ner spelet. En intensiv början. Inte så bra anfall från något av lagen. Sätter bättre försvar. 10 sekunder kvar på skottklockan och Köping har inte hänt någonting. En trea. Missar. Grant tar retur. Och Tef Sekai sätter den och kvitterar. Köping. Tefik Sekai sätter sin första trea, Köpings första trea, matchen är 5-5. Inget av lagen har väl fått igång anfallsspelet särskilt mycket hittills, men vi ser att försvarsspelet har varit bra. Oh, fin passning in. Och blockar Micke Axelsson. Sebastian Lindqvist dribblar upp bollen till Köping, börjar den till en guard, där får Norwich bollen. Och Micke Axelsson postar upp Filip Sjöström och gör en move. Och snygg move! Köping leder med 7-5. Och Olof Lennartsson sätter fart på Högsbos anfall. En offensiv foul. Foul på Lukas Brem som postade upp Amir Noor. Och de höll på i flera sekunder och kämpade om positionen.
Lite kraftiga huvudrörelser bakåt av Amir Nuric sålde in den offensiva faulen hos domaren. Nuric dribblar upp bollen. Oj, faul, Filip Sjöström. Snart halva kvarten har gått. Det står 7-5 till Köping. Kevin Grant som sätter upp spelet. Blir nästan av med bollen, lyckas behålla den. Nu är det... Det är väldigt stilla stående i Köpings anfall. Ja, bra försvar av högst på Köping, får ingenting. Och nu är Grant skadad, kliver av. Foul av Defik Sekai. Foulen var innan skottet, så bollen i sidan. Kevin Grant gjorde illa sig i sista Köpingsanfallet och byter ut. Så då kommer Olle Mellström och tillsammans med Olle Mellström kommer Robertino Djuric som byter av Tefik Sekai. Lite tur hade Högsbo där och fick tillbaka bollen. Bra försvar. Bra försvar av Micke Axelsson. Mycket bra försvar. Micke Axelsson står upp starkt där mot Randall Junior Slåsson som efter missat i frustration faulade Micke Axelsson. Det var väldigt bra försvar. Båda lagen har inlett starkt i försvar men har det mycket svårare anfallsmässigt. Noe dribblar upp bollen. Försvaras av Jonas Minges. Olle Mellström sitt första ingripande till Micke Axelsson. Laddar för tre och den sitter! 10-5 till Köping. Nu kommer Jonas Minges attackera, blir faulad. Robertino Djuric första faul. Det var en situation där han sökte foul på Norwich men missade. Och det måste ha stegfel. Han klaras innan stegfelet och Sebastian Lindqvist tar retur. Micke Axelsson dribblar upp bollen. Det är tätt och intensivt. Inget av lagen får någonting gratis i anfall. Amir Norwich får en screen av Sebastian. Droppar. Sebastian försökte släppa den till Micke Axelsson. Sen försökte han ta skott och tappa bollen. Filip Sjöström tar bollen hela vägen i korgen. Där måste Köpingslaget stoppa bollen tidigare. Annars blir det för enkelt. En felpassning av Mikael Axelsson. Bra läst där av Lukas Brem. Men han tappar tyvärr bollen. Nu ska vi se, vi har lite byten. Högsbo byter in Gabriel Alvesol och Martin Engström. Och Köping byter in Daniel Friberg. Det är en intensiv match i försvar. Jag hinner knappt med att prata, känner jag. Norwich får en screen och går emellan försvararna och attackerar. Foul på den insatte Martin Engström. Vad fint hur Amir Norwich splittade försvararna där uppe när han fick screenen av Mikael Axelsson. Så det blir två straffkast till Amir Nuric. Ställningen är 10-7 till Köping. Amir Nuric har två straffkast. Och han sätter den första. 11-7. Det är Högsbo som har gjort massvis med poäng i sina inledande matcher. Har inte riktigt kommit upp i anfall överhuvudtaget. Har haft svårt att få igång anfallet. Men i basket går det ju fort. Kommer de väl igång så kanske det går undan. Nu sätter man i alla fall fart på bollen. Attack. Det är Lukas Brem med bollen som attackerar. Bra försvaret av Amir Nuric. Bra försvar. Och retur av Daniel Friberg. Jättebra försvar av Amir Nuric. Daniel Friberg rör bollen i anfall för första gången. Gick ner så han fick bättre vinkel på Robertino Djuric som postar upp. Mindre försvarare. Attackerar.
och det är stegfel. Ja, dribblingsfel i alla fall. Robertino Duric ber om ett foul. Men han menar att det var foul när han tog upp bollen där. Bra försvar igen. Köping byter in Grant, så det var inget större fel på honom. Och Högsbo har bytt in Tobias Karlsson som Lukas Brehm får vila. Så som tar bollen. Bra försvar. Bra försvar igen av Micke Axelsson. Olof Mellström tar bollen, lugnar ner. Och Robertino Djuric tar en trea och missar. Och Slåsson tar det ut. Alvesol dribblar upp bollen, sätter full fart. Stegfel. Den hade Jonas Minges lite för bråttom. Han glömde studsa när han satte i fötterna. Jonas Fredriksson står där, coachen i Högsbo. Tyckte att det var foul förra gången när Slåsson attackerade mot Mikael Axelsson. Olof Mellström drillar upp bollen. Mikael Axelsson har den. Köpen försöker få igång lite rörelse här. Grant, Danny Friberg postar upp, men Grant tar bollen själv till korgen och stoppar i den. Och båda lagens tränare vädjar till domarna för foul i olika situationer. Bra försvar igen av Mikael Axelsson, tvingar Slåsson och slår ut bollen. Minges på den screen och Slåsson tar bollen och stannar, skjuter halvdistansskott. Mycket bra. Fint utfört av Jonas Minges. 2:20 kvar av första kvarten. Köping leder med 14-9. Daniel Friberg ger den till Grant, släpper ut den till Robertino Djuric. Får en screen av Micke Axelsson. Och snabba händer av Randall Junior Slåsson. Och efter att ha slagit ut bollen så får han vila. Och Högsbo byter in Filip Sjöström och Lukas Brehm igen. Köping bytte in Sebastian Lindqvist och Mikael Axelsson får byta. Mikael Axelsson har börjat matchen väldigt bra, framförallt i försvar. Men även i anfall. Domaren ger bollen till Köping. Medan publiken, Robertino Djuric och många här inne anser att det var Filip Sjöström som petade ut bollen. Japp. Och där får Robertino Djuric vila igen. Säkert inte helt nöjd med sitt inhopp. Och det fick Seca komma in igen. Filip Sjöström får bollen till Tobias Karlsson, ner med bollen. Så nu har de bra rörelse på anfallet och skott av Filip Sjöström. Bra anfall, avslutas med en fin trepoängare. Och återigen Köpingslarv i anfall och Högsbos boll. Timeout av såg inte vem det var, men jag misstänker att det var Jotti som tog timeouten. Kan inte vara helt nöjd med hur det har sett ut. Hur det har sett ut på slutet, framförallt anfall. Poäng bäst är på plan, Filip Sjöström 7 poäng. Dessutom tagit 2 returer. Köping har Mikael Axelsson gjort 5 poäng och Sebastian Lindqvist tagit hela 5 returer. Och i Högsbo har Lukas Brehm tagit 3 returer. Så 1:40 kvar på första kvarten. Köping leder med 14-12. Känns här som att momentum skiftas över lite till Högsbos fördel. Han har steppat upp försvar och gjort det väldigt svårt för Köpingsspelarna i anfall. De får inte igång någonting. Nu ser jag också att Robertino Djuric ligger ner, tar sig åt låret där han har haft känningar sedan tidigare. Nu kommer Abbas Ibrahim in också för Köping för första gången.
Så Köping har Sekai, Mellström, Ibrahim, Brandt och Lindqvist. Högsbo har Sjöström. Nu ska vi se, ta lite tid där. Engström, Alvesål, Brem och Tobias Karlsson inne. Sjöström måste ta ut med bollen till Brem. Stön trea, lång. Och returen går till Högsbo. Tobias Karlsson får en öppen trea. Den är kort. Men han tar returen igen. Nej, Fekai tar returen. Dribblar upp bollen. Mellström sätter upp anfall. Han väntar på screen av Sebastian Lindqvist som rullar in. Får inte bollen. Så Mellström tar trean själv. Missar och ingen på returen. Alvesson sätter i fart på bollen. Dribblar upp. Sjöström får en trea. Lång. Abbas Ibrahim tar retur. Är bollen till Mellström. Byter Köpings sida. Bollen kommer till Sekar som attackerar. Och det är foul på Gabriel Alvesson. Och eftersom det är lagfoul så är det två straffkast för det fick Sekai. Och Högsbo byter in Slåsson, Lennartsson och Jonas Minges igen. Han satte första straffkastet. Det är 32 sekunder kvar av första kvarten. Och han sätter andra straffkastet och får gå och byta. Köping hade med 16-12. Köping sätter in Amir Nuic igen. Köping sätter upp någon slags, jag ska inte säga någon press, men i alla fall lite press är det ju ändå. Jag tror främst det är kanske för att det ska gå sekunder i Högsbos innan de kan sätta upp anfallet. Och där hade Köping tur. Då slås Junior Slåsson, Randall Junior Slåsson, kliv på linjen innan han fick bollen. Och Köping får tillbaka bollen. För ett sista, för kortens näst sista skott blir det. Det skiljer lite på matchklocka och skottklocka. Norwich dribblar och attackerar. Och avlås för stegfel. Brent sätter en trea som inte räknas och stegfel innan. 8,7 sekunder kvar av den här korten. Och Olle Mellström stilar bollen. Det är 4 sekunder kvar, han går upp och skjuter och sätter bollen. Oj, vilken avslutning på den här korten. Olle Mellström stilar en passning, går upp och drar i en trea. Köping leder med 19-12 i första korten mot Högsbo Basket som fram tills nu knappt haft några problem alls i seriespelet. 6 raka vinster och vinstmarginal på, jag tror det är 36 poäng. Så har vi lite poäng här. Micke Axelsson 5 poäng. Tef Sekai är 5 poäng. Och i Högsbo är det Filip Sjöström med 7 poäng. Lukas Brem har 4 returer för Högsbo. Och i Köping så är det Sebastian Lindqvist som har flest returer. Och nu när periodpaus så ska jag ta en klunk vatten här så jag ska prata nästa quarter. Spelarna är på väg in igen. Det har varit en match inriktad på bra försvar tycker jag från båda lagen. Bättre försvar än anfall. Köping kommer väl upp i hyfsat godkända 19 poäng. Men 12 poäng för Högsbo en quarter är nog mycket lägre än vad de hade förväntat sig. Jonas Minges tar upp bollen. Får hjälp av Slåsson Junior. Han har också Lennartsson, Sjöström och Breminne. Foul på Sebastian Lindqvist. Minges hittar in till Randall Junior Slåsson som går upp och blir foulad. Man gör inga poäng så det är 2 straffkast. Köping startar andra korten med Grant, Mellström, Nuic, Ibrahim och Lindqvist.
Sätter första. Och han sätter andra, lika klockrent. Och nu sätter högspuppen försvaret lite högre upp, möter upp Köpingsspelarna. Han kommer förbi första pressen i alla fall. Dinovic som har bollen nere, attackerar, släpper ut den till Mellström, släpper den till Grant som attackerar. Oh, fint, men han gjorde en bra skottfint, men Slåsund Junior. Men Slåsund Junior reparerar med en fin block där. Han återhämtar sig snabbt efter den skottfinten. Abbas Ibrahim gör en taktisk foul för att förhindra Högsbo att få två enkla poäng. Och Mikael Axelsson går in. Ersätter Sebastian Lindqvist som får vila en stund. Och jag tror Högsbo-spelarna ville att det skulle bli osportslig foul, men en sån foul som alla lag gör för att förhindra ett snabbt uppspel. Jonas Minges med bollen. Slås som postar upp. Den här gången mot Mikael Axelsson. Mikael Axelsson är väldigt följsam i försvar. Bra passning ut. Filip Sjöström för tre. Och den sitter klockrent. Först och främst bra försvarsspel av Mikael Axelsson. Men Slåsson Juniors löste det där jättefint med att släppa ut bollen. För en enkel trea för Filip Sjöström. Amir Noor sätter upp anfallet. Högst på byter zon. Och då gör Noe Kötter en lång trea. Ja, om man sätter treorna då blir zonförsvar ganska ineffektivt. Men risken är mot ett zonförsvar att man blir stillastående. Abbas Ibrahim faular. Filip Sjöström innan attack. Ett annat foul på Abbas Ibrahim och Köping byter in. Topis Sakai och Daniel... Abbas Ibrahim var inne, tog två snabba foul, får gå och sätta sig. Köping har redan tre lagfoul i den här kvarten. Daniel Friberg och Tef Sekai kommer in för Köping. Ja. Inte bollen till Slåsund Junior som missar. Retur, Grant. Grant tar upp bollen. Nu har de bytt man igen. Och pickar Micke Axelsson. Grant tar bollen. Använder plankan. Så full fart här på Jonas Minges. Som vill ha en screen och Slåsson Junior som får bollen där. Attackerar mot Micke Axelsson. Bra försvar. Oh, bra fint. Det var bra gjort där av Jonas Minges. Skottfinta och penetrerade. Släppte sen bollen, men de bröt passningen med foten. Högst på byter in Gabriel Alvesson. Det var väl Lennartsson som fick sätta sig och byta. Och en onödig foul av Mikael Axelsson. Köping har därmed redan fyra foul. Vilket betyder att från och med nu kommer Högst på skjuta straffkast på alla foul. 8 minuter kvar av andra kvarten. Köping leder mot serieledarna med 24-17. Oj, vilken stil av Grant. Och så hade han tittat upp där. Hade han tittat upp där hade han sett att Amir Noor sprang. Men vilken stil av Kenny Grant. Han bara gick och tog den där. Så det är Köpings inkast. Var foul på Lukas Brem. Friberg kastar in den till Grant. Som sätter upp anfall. Han försvaras av Alvesson. Daniel Friberg missar. Där satte de upp en zon igen. De verkar variera zonförsvar man-man-försvar. Filip Sjöström kör en skyhook men missar. Köping tar retur. Och Noah Kötter tar upp den. En liten gruff mellan Axelsson och Randall Junior Slåsson. Tillbaka till man-man-försvar igen. Bra attack. Och Kenny Grant får upp en trea, missar. Retur av Mikael Axelsson. Bra retur. Han får ut bollen till Amir Noic. Som lugnar ner det. 9 sekunder kvar på skottklockan. Ja,
Och en Billy Fowler och Anders Lawson Jr. Den där tror jag inte man är jättenöjd med i Högsbo. Köping var i skottnöd, eller i tidsnöd innan skottklockan hade gått ut. Men Randall Jr. Lawson sträckte ut och domaren bedömde det som en foul. Så får Köping 14 nya sekunder att anfalla. Inkast bakom plan, det är Grant som får bollen. Han går och tar en trea och den är kort. Friberg tar retur, tappar den, Sjöström tar den. Och släpper ut den. Köping får behålla, plus att man får ny skottklocka då på 24 sekunder. 7 minuter kvar av halvlek nummer 1, quarter nummer 2. 24-7 till Köping. Norwich tar bollen, sätter upp anfallet. Nu är det zonförsvar igen. Måste man röra bollen och röra fötterna. Och just nu är det inte så mycket av varken det ena eller det andra. Det är en bra passning. Säkert för två. Bra retur av Mikael Axelsson. Oh, dålig passning av Säkert. Och foul på Grant. Två straffkast för Tobias Karlsson. Mikael Axelsson är väldigt upprörd nu. Nummer 9, Tobias Karlsson. Det är lite gruff där. Men Mikael Axelsson var väldigt besviken på att Säkert slog den där passningen genom mitten. Och försvaret bröt. Den foulade man och då fick man två straffkast mot sig. Tobias Karlsson sätter båda. Ställningen är 24-19. Och Norwich får vila. Olle Mellström kommer in. Och nu har Högsbo satt upp i försvar över hela planen, hela banan. Får se hur Köping hanterar det. Olle Mellström tar upp bollen. Får upp anfallet och det är zonförsvar. Köping har stillastående fötter där. Bra passning. Och Friberg försökte passa in till Mikael Axelsson. Det är onödigt av Säkert att dra de där faulen nu när man är uppe i lagfall. För då blir det straffkast varenda gång. Stoppa snabba uppspel med faul är bra innan man når upp i lagfall. Köping byter inte storlek. Tar ut Friberg, slänger in Sebastian Lindqvist. Och Säkert blir också utbytt efter sina två, eller sin snabba foul nu. Och Lukas Brehm sätter först sitt första straffkastet. Och får nu, har nu ytterligare ett straffkast för att reducera Köpings ledning. Och han missar och Mikael Axelsson tar retur. Men Sebastian Lindqvist väldigt tidigt på returen. Så Lukas Brehm får skjuta ett till. Han får inte gå innanför linjen innan bollen lämnar skyttens hand. Och då sätter han det. Så nu är Köpings ledning ner på 3 poäng. Högst på pressar. Köping hade lite problem men får ändå 16 sekunder på sig att anfalla. Sebastian Lindqvist. En stegfelsavblåsning. Han satte ner foten innan han började studsa. Köping har klara svårigheter mot det här zonförsvaret. Köping pressar, spelar lite halvhögt försvar. Får tiden att gå. En helt galen passning som studsar rätt med lite tur. Grant är på varenda passning nu. Där hade Gabriel Alves sålt jättetur. För jag tror inte det var ingen vidare tanke med den passningen. Såg inte ut som någon högspåspelare var med. Det är 10 sekunder kvar på skottklockan. Högspåsboll under korgen. Om block av Amir Novic. Lukas Brehm blir liggande kvar så det är 5-4. Så om Köping kan utnyttja det. Mikael Axelsson attackerar och får två, jag vet inte, foul. Nu ska de diskutera domarna om det var innan skott eller under skottrörelsen. 2 poäng av Mikael Axelsson och straffkast. Här sätter han straffkastet, gör han ett gammeldags trepoängsspel. Alltså 2 poäng, foul och så sätter man bonuskastet. Domarna var tvungna att konferera lite om de bedömde det som att foulen var i skottrörelse eller inte.
Och jag hade gärna behövt en reprisbild för att avgöra det. Men för Köpings skull så var det domslutet den här gången bra, helt enkelt. Domarna bestämde sig att det var i skottrörelse. Jag tyckte det var svårt att säga. Men oavsett, 26-21 i Köping. Mikael Axelsson skjuter straffkast. Han missar och Lukas Brem tar retur. Köpings ledning är 26-21. Det är 5 minuter och 30 sekunder kvar. Nu spelar Köpings zon. Han kontrar med en egen zon. Det är högt på klarade penetration. Och en dunk av Slåsen Junior. En penetration av Tobias Karlsson. Och sen när hjälpen kom så en enkel passning till Slåsen Junior som dunkar. Nästan stegfel på Grant där. Och Mikael Axelsson för tre. Coach. Alves Holt tar i tur. Snabbt uppspel. Foul på Mikael Axelsson. Lukas Brem följd som en fura. Så det är två straffkast för Lukas Brem. Och här är ett problem med att Köping faulade så mycket i början av perioden. Straffkast varenda gång. Och tack vare straffkasten som Högsbo nu har knappat in. 26-23. Högsbos zonförsvar har ställt till det för Köping. De har gjort att man har svårt att göra poäng. Och i försvar kommer Högsbo... I försvars faula Köping och Högsbo kommer till straffkastlinjen. Men än så länge leder hemmalaget 26-23, 4:57 kvar. Ska vi kolla lite på statistiken här. I Köping, Mikael Axelsson, Amir Novic 7 poäng var. Sebastian Lindqvist 6 returer. Och i Högsbo är det Filip Sjöström, 10 poäng. Alltså nästan hälften av alla poäng i Högsbo har åstadkommit hittills. Och Lukas Brem har 5 returer. Så när spelarna kommer ut från timeouten, då är jag tror det var Lukas Brem som blev faulad. Så då har man 2 straffkast. Första satt, klockrent. Köpings ledning är 2 eller 1 poäng. Nästa gång man går till anfall. Den är 2 poäng. Sebastian Lindqvist tar ytterligare en retur. Mellström bollen till Grant, blir dubblad i hörnet. Kom ur snabbt. Högsbo fortsätter sin zon som har varit framgångsrik. En stil. Lite barn som stod i vägen här, så jag såg inte riktigt vad som hände. Men det var en stil i alla fall. Oj! Där borde domaren blåsa 3 sekunder kan jag tycka, men Slåsson har tålamod, stoppar i bollen och kvitterar till 26 lika. Där bryter man pressen. Och där bryter man pressen bra. Sebastian Lindqvist till Mikael Axelsson. Och Köping leder igen med 28-26. Köping har lite problem i det uppställda anfallsspelet, så man behöver springa på Högsbo. Slåsson fejsar upp Mikael Axelsson. Släpper ut den till Tobias Karlsson som blir blockad av Mikael Axelsson. Fantastiskt block, bra timing. Och Mellström dribblar upp bollen. Man tar bollen hela vägen till korgen och den går i. Så Köping gjorde ett mini ryck här, 4 raka och leder nu med 30-26. Alvesson sätter upp spelet, Filip Sjöström. Bollen kommer, de letar... Randall Junior Slåsson inside, släpper ut den till Sjöström som missar. Grant tar retur. Köping lugnar nere. Mikael Axelsson bad om byte, ser trött ut. Det var intensiva minuter här. Mellström sätter upp det, får en screen av Sebastian Lindqvist. Släpper ut den till Norwich, upp en trea och den missar han. Grant tar retur, nej, där kom Slåsson in flygande och tog returen.
Alvesson sätter fart. Och där har han Lukas Böhm attackerar, missar och Noers tar returen. Och Noers attackerar, tar det lugnt, sätter upp anfallet. Bollen till Mellström. Mellström pickar, önslar en alldeles för lös passning, nu kommer det dunka så här. Randall Sussen Jr. Stilar bollen och går själv. Det var en alldeles för nonchalant inspel där från Olle Mellström på pickenrullet som gjorde slå som kunde stila bollen och anfalla. Mikael Axelsson för tre. Ett stillastående anfallsspel igenom Köping. Då kommer man, får man ta de där långa treorna. Och sitter de inte, då är anfallsspelet värdelöst. Då blir zon väldigt framgångsrik. Slåsson Junior skjuter och Sebastian Lindqvist tar en till retur. Mellström går upp med bollen, lugnar ner tempot lite. Två minuter kvar av halvlek ett. Köping leder fortfarande 30-28. Ja, svårt att komma, få rörelse, få fart på boll och spelare. Högsbo försvarar mycket bra. Oj, vilken fint. Vilken attack, Kamerinovic. Där förväntas Högsbo spelarna en screen från Sebastian Lindqvist. Och då stack Kamerinovic innan screenen kom och attackerar hela vägen till korgen. Alvesson sätter upp spelet, använder Slåsson. Oj, screen. Brian går in. Ej, Mellström petar bollen till... Där var det Slåsson Junior, visade hur stor och stark han under korgen. Missade några skott. Högst på bänken ville ha foul. Och på sista skottet blåste han foul och då stoppade han också in bollen. Så det är bonuskast till Randy Junior Slåsson som har kommit igång här i slutet av andra kvarten. Och börjar göra lite poäng. Mikael Axelsson får gå och vila. Och Abbas Ibrahim kommer in. 1:21 kvar. Köping leder med 32-30. Slåsson Junior ska skjuta straffkast. Han sätter den. Det står då 32-31. Så 1:20 kvar, Köping leder. Ta det lugnt, får se om Köping får igång anfallet nu. Och Grant, och då man blåser det inte foul, Köping spelarna är upprörda. Högst på sätter fart. Jonas Minges. Mot Sebastian Lindqvist. Och bollen ut till Lukas Brem, skjuter en kort trea, returen till Amirnovic. 32-31, 45 sekunder kvar. Han väntar, kommer screena Sebastian Lindqvist, han gick innan screenen och det är foul. Men det är bara högt på fjärde foul, så det är Köpings boll i sidan. Ja, kommer Mikael Axelsson in. Sebastian Lindqvist som har tagit 8 returer får sätta sig och vila. Grant tar bollen, får en screen av Mikael Axelsson, går innan screenen sätts. 10 sekunder kvar på skottklockan. Noic mot Lennartsson. Penetrerar, stappar. Oh, så fin släpp till Grant som missar. Oh, den var verkligen bättre. Det var en fantastisk passning av Amirnovic. Abbas Ibrahim kämpar på returen men bollen gick ut. Högsbo tar en timeout. 24 sekunder, 23,9 sekunder kvar av första kvarten. Så nu kommer Högsbo sätta upp ett anfall där man får sista skottet. Och Köping leder 32-31, 23 sekunder kvar. Amirnovic och Mikael Axelsson båda gjort 9 poäng i Köping. Och Randall Slåsson har kommit igång ordentligt i Högsbo. Han har gjorde 9 snabba poäng och nu uppe i 11 poäng. Och poäng bäst på plan. Han har även 5 returer. Köping Sebastian Lindqvist bäst på 8 returer. Men det är fortfarande väldigt låga poängsiffror i den här matchen.
Så ni som är bra i matte, om matchen skulle fortsätta i samma tempo, skulle det bli slutsiffror på 64-62. Och med tanke på att Högsbo legat över 100 poäng i många av sina matcher tidigare i år, så har ni själva, Köpings försvar funkar bra. Och, men jag är väldigt imponerad också av Högsbos försvarsspel. Köping får inga enkla skott överhuvudtaget. Men leder man serier ska man ju ha ett bra försvar också. Det går inte bara att vinna på anfall. Får vi se. Köping sätter upp. Ursäkta, Högsbo sätter upp för sista anfall. Köping kliver upp högt i försvar i alla fall. Ska gå lite sekunder. Han försöker till och med stila bollen, men det bryter Högsbo bra. Och bollen går ner till Lukas Brem så lugnar ner det. Aldesol sätter upp sista anfallet. Det är 10 sekunder kvar där. Han postar upp, försöker posta upp Engström. Det blev ett skott från base. En missar och Axelsson tar ett tur. Och blåser foul. Han blåser foul. Blåser foul på Lukas Brem. Och det blir lagfoul, så det innebär 2 straffkast och en teknisk foul. Tror jag var på Gabriel Alvesson, så det är en massa straffkast här i slutet. Först, vi ska vänta och se vad domaren dömer, men först och främst 2 straffkast för Amir Nuic för foulen. Sedan ska det vara straffkast för den tekniska också. Nu hann jag inte se vem den tekniska foulen var på. Så. Och Köping hävdar att de ska få 3 straffkast för att det var ett skottförsök, men jag tror de ska vara glada att de fick de där 2. Amir Nuric börjar för straffkasten för faulen som var. Första går i. Det är ett slut på halvleken som... andra var kort och sen har de kast för den tekniska faulen också. Och det är Nuric som tar den också. Och den är också kort. Där skulle Köping kanske ha bytt straffkast. Han satt i alla fall 1 av de 3. Där hade man kunnat få 3 gratis på en Köping istället. Vem fick bara 1, men leder i halvtid mot serieledaren obesegrade Högsbo med 33-31. Vi återkommer till andra halvlek. Då ska jag ha fräsch statistik. Det jag kan säga nu, Köping leder 33-31. Ingen spelare i foulproblem, tänkte jag säga. Lukas Brem tog på sig sin 3:e foul. Lukas Brem som har varit en av Högsbos bästa spelare kan tidigt i andra halvlek eventuellt hamna i fallproblem. Det är en bra match. Försvar först. Spelarna får vila. Jag får vila. Vi ses till andra halvlek. Vi direkt sänder basketmatchen i basketettan mellan Köping och serieledande Högsbo. Det är ett nykomlingsmöte, vilket man inte kan tro när man på förhand tittar Köping eller Högsbo. Serieledare vunnit 6 raka. Här ligger man dock under mot Köping Basket. Köping leder med 33-31 efter första halvlek. Och det är ett ganska skadeskjutet Köping med 2 eller 3 spelare på bänken. Nu säger jag att Kevin Kateka kommer troligtvis inte spela. Han leder en hårt tejpad. Robertino ont i låret. Robertino Juric lär inte spela heller. Men de som spelar i alla fall. Köping börjar med Daniel Friberg, Amir Nuic, Mikael Axelsson, Olle Mellström och Kevin Grant. Högsbo börjar med Sjöström, Tobias Karlsson, Alvesol, Slåsund Junior och Lukas Brem. Passningen för låg. Daniel Friberg missar. Han fick en alldeles för låg passning av Grant och ett dåligt skott när skottklockan njöd. Oj, Filip Sjöström får stå jättelänge, missar och Grant tar. Det är turen och Mellström sätter fart. Där hade Köping tur. Sjöström fick stå väldigt länge. Och Olle Mellström dribblar ut bollen. Vi får se domaren där.
Nu diskuterar de. Köpings boll. Den ena domaren dömde att det skulle vara högspotsboll. Den andra domaren gick in och ändrade domslutet till Köpings publikens stora glädje. Grant sätter upp ett spel. Får en screen av Micke Axelsson. Attackerar. Och foul av Filip Sjöström. Och två straffkast för Grant som hade Daniel Friberg helt fri på base där om han hade släppt det. Men nu får han två straffkast. Tredje fall på Filip Sjöström. Högsbo har två spelare med fallproblem. Lukas Brem och Filip Sjöström. Båda har tre fall. Köping har Tef Sekai med tre fall. Lukas Brem, frustration, hoppa upp, hängde lite i ringen. Möttes av lite spridda applåder. Grant ska skjuta två straffkast. Och sätter första. Lite statistik. Bäst poäng i Köping i första halvlek var Amir Nuic med 10 och Mikael Axelsson med 9. Och i Högsbo var det Randall Slauson Jr. med 11 och Filip Sjöström med 10. Grant satte båda. Oh, där Jonas Minges trädde. Det är foul. Jag tror jag har sagt fel här. Det är Jonas Minges som spelar. Jag kan ha sagt fel på spelare i Högsbo. Nummer 6 är Jonas Minges. Anders andra foul och vi har Högsbos all baseline. Det är foul på Amir Nuic nu. Högsbos boll under korgen. Det är Tobias Karlsson som sätter upp ett anfall. Bra offensiv retur av Tobias Karlsson och det är Minges attackerar. En billig foul på Ole Mellström. Köpings andra lagfoulen den här korten och högt fått boll i sidan. Men det är Mellströms första foul. 14 sekunder kvar på skottklockan för Högsbo. Bollen inkast sidan. Minges som släpper in den till Filip Sjöström. Tobias Karlsson utnyttjar screen av Minges. Nej, av Sjöström såklart. Och ner den till Slandel Junior som lägger i. Nu blev det fel. Randall Junior Slauson. Nu blev det rörigt där. Randall gör sina 13:e poäng i matchen. Och är poängbäst. Amir Nuic attackerar. Och ett svårt skott av Mellström som lägger sig ner och fick ont i knät. Vi får se om de kan utnyttja att de är 5-4. Och Filip Sjöström sätter en trea. Och nu leder Högsbo för första gången på länge med 36-35. Filip Sjöström sätter en trea. Olle Mellström redan skadad, skjutit Köping. Får Olle Mellström skadad. Hoppas att det inte är så allvarligt. Olle säger att det var foul på förra skottet som han missade. Han får gå och vila. Köping sätter in Tefik Sekai istället. Leder Högsbo här med 36-35. Mot 5 raka poäng. Grant attackerar, blir foulad, får skjuta två straffkast. Och foul på Jonas Minges. Jag vet inte hur många spelare på Köpings bänk som faktiskt är fit for fight. Det är sjukstugan där ute. Grant fortsätter sätta straffkast i alla fall. Domaren hittar en foul på Mikael Axelsson. Nej. Nej, vad?
Ja, foul på Mikael Axelsson. Så det var istället för 2 poäng blev det foul för Mikael Axelsson. Så matchen är helt lika. Det är fortfarande 3 sekunder på Slåsson Junior där. Men blåsa här, tycker jag. Och 3 från base missar. Köping tar retur. Och Norwich sätter fart på anfallet. Domarna gott kan blåsa 3 sekunder på Slåsson Junior i anfall någon gång. Han står väldigt länge där. Grant missar. Och bra retur av Lukas Brehm. Lukas Brehm sätter upp anfallet från screen av Filip Sjöström. Och Filip... Ja, nu blev det röret där. Filip Sjöström rullade inte utan stannade utanför 3:an. Fick en 3:a. Ett bra skottläge. Han satte liknande tidigare men missade den här gången. Mikael Axelsson. Köping får bara hålla bollen med 8 sekunder kvar. Köping tar också timeout. Man är inte nöjd med anfallet. Köping på väg att byta in Sebastian Lindqvist. Känns som att Högsbo skruvat upp ett redan bra försvar ytterligare. Köping kommer inte till något skott överhuvudtaget. Man har räddats av 2 penetrationer av Kenny Grant. Kevin Grant som har resulterat i har blivit favlad för att skjuta straffkast. Annars kommer man bara till svåra skott. Högsbo kör på metodiskt. Filip Sjöström har några öppna 3:or. Han satt den ena. Och så har man ju Randall Jr. Slåsson inside som är väldigt stark och svårstoppad. Jag tyckte att Mikael Axelsson gjorde ett jättebra jobb i första halvleken. Så 6:56 kvar av tredje kvarten. Ställningen är 36 lika. Ska jag titta foul? Kika om det är någon mer som har foulproblem. Köping är det säkert som har 3 foul. Ja. Återkommer till det. Mikael Axelsson får bollen inside, stoppar i 2 poäng. Ja, Mikael Axelsson och Sekai har 3 foul i Köping. Och i Högsbo har Brehm och Filip Sjöström 3 poäng. 3 foul var. Minges attackerar, släpper ut den. Filip Sjöström går på dunk, kan gå runt på bollen istället. Bra retur utav Slåsson Junior. Länger ut den till... Och Mikael Axelsson får sin 4:e foul. Kan bli kostsam för Köping. Jonas Minges gör en fin attack. Blir foulad av Mikael Axelsson som var blocksugen. Och det blir bonuskast. Det är långt kvar av den här matchen. Mikael Axelsson har redan 4 foul. Väldigt viktigt nu att Köpingsspelarna slår vakt om returer. Så inte sånt där händer. Filip Sjöström kämpar till sig bollen. Petar i returen och blir foulad. Så det här anfallet kan Högsbo då göra 5 poäng. Som han redan har gjort 4. Och så får straffkast. Det var foul på Sebastian Lindqvist. Köping är ännu mindre nu än man var tidigare. Nu måste Köping... måste Köping vara noggrannare i försvaret och i defensiva returer. Annars kan den här matchen rinna dem ur händerna ganska snabbt. Filip Sjöström missar. Sebastian Lindqvist tar retur. Och 38-40. Nu krävs det att någon annan än Mikael Axelsson kliver fram. Abbas Ibrahim missar. Sebastian Lindqvist. Och får i den där! Sebastian Lindqvist, vad starkt han gör det där. Det är tur. Såg inte ut som bollen skulle orka över, men den rullar över. Minges attackerar, missar. Men tar retur. Minges fick ju offensiva returen där. Att det rullar. Och bra kämpat av Köping. Sebastian Lindqvist kämpar ut bollen till Amir Novic som sätter fart och det blir foul på Tobias Karlsson.
Köper Peter in Olle Mellström. Ja, Olle Mellströms benskada var inte så allvarlig, så han är tillbaka igen. Abbas Ibrahim attackerar, Filip Sjöström tar returen, sätter fart. Ja. Det är inget att snacka om. En solklar foul på Sekai som inte hade position. Och sent in, hans fjärde foul. Två straffkast för Tobias Karlsson och Grant får komma in och ersätta Sekai som har fyra foul. Och det är redan lagfoul igen för Köping. Man foular väldigt mycket väldigt tidigt som gör att högstorspelarna denna period också kommer få skjuta massor med straffkast. Sätter i första, högst på åter i ledningen. Nummer 9, Tobias Karlsson, sätter första, ett kast. Och han skjuter den, där gick högstorspelaren tidigt in, han sätter båda. Ja, det var dåligt inkast av Köping. Resulterar ändå i, man hade tur, Jonas Minges faular. Så nu nästa foul kommer från högst på, kommer Köping också få skjuta straffkast. Det var ett slarvigt inkast och där hade Köping tur som fick en foul med sig. Mellström tar upp bollen mot Tobias Karlsson. Oj. Bra hemjobb av Olle Mellström, men Minges har bollen, attackerar. Ett tufft skott. Bra retur och två poäng. Nu har Köping svårt att sätta stopp på returtagningen när Mikael Axelsson sitter och vilar. Fyra foul. Och Randy Junior Slosson har det lite lättare där inne. Fin passning, en attack, slarvigt avslut av Abbas Ibrahim. Och Minge sätter fart. Nu går det fort där när Högsbo kommer. Nu har Köping blivit ganska jobbigt. Letar man Slåsson inside. Oj, och foul på Randa Slåsson Jr. Två straffkast Amir Nowich. Med tanke på foulproblemen och skadeläget i Köping så får det nog bli en kämpamatch som man ska hänga kvar här. Jag kan väl känna lite oro för Köpingsspelarna och publiken att tåget snart går. Men det krävs att de krigar och nu när Högsbo också har fem lag foul så gäller det att man vågar fortsätta attackera och dra foul. Så får man i alla fall komma till straffkastlinjen. Så Jamer Nurch avslutade första halvlek med att missa två raka straffkast. Han sätter den här. Han missar andra, men Mellström tar returen, blir blockad. Filip Sjöström reparerar att man slarvade i returtagningen där genom att blocka Olle Mellström. Köping sätter upp en zon nu. Det kan göra med att man har svårt att stoppa Slåsson Junior i mitten. Bra anfall där av Högsbo och Minges får en öppen trea från base som man sätter. Väldigt fint sätt att slå zonförsvaret. En väldigt stillastående Köpings anfall. Det tar väldigt lång tid innan man får igång någonting. Nowich får en screen av Sebastian Lindqvist och skjuter en kort trea. Och Högsbo sätter fart. Och så är det Lennartsson på tre. Och han sätter klockan. Jotti skriker efter timeout. Och som sagt, det går fort i basket. Nyss ledde Köping, nu leder Högsbo med 50-41. Såklart, Köpings fallproblem är lite bakom det. Men Högsbo spelar väldigt snabbt i anfall nu, kommer till bra skottlägen tidigt. Men Köping har lyckats stoppa upp Högsbos anfall. Så
Men de måste sätta upp halvplans offense, då blir det svårare för dem. Jag tror att de har stött upp ganska bra. Jag ska försöka få tag i lite uppdaterad statistik. Ja, Filip Sjöström och Randall Lawson Jr. har gjort 15 poäng var. Och dominerar fullständigt nu. Filip Sjöström har 4 foul, ser jag. Det var inte jag medveten om. Han har 4 foul. De behåller honom på banan ändå. Frågan om de är medvetna om att han har 4 foul. Köping är det Sekai och Axelsson som har 4 foul var. Och saknaden av Micke Axelsson på plan är tydlig nu. Men 9, det är långt kvar av den här matchen. De ligger under med 9 poäng. 50-41 till Högsbo. Händer det ingenting i anfall här? Händer ingenting. Ja. Det kan inte vara, Jotty kan inte vara nöjd att man går upp ett sånt anfall efter en timeout. Så man antagligen har fått instruktioner hur man ska anfalla. Filip Sjöström attackerar, släpper ut den. Upp en trea och klockren. Nu är det tungt för Köping. Nu chansar man. Kommer sätta in Micke Axelsson ändå med 4 foul. Sebastian Lindqvist tar ett ur, stoppar i 2 poäng. Det är den krigarmentaliteten som Köping behöver om man ska komma tillbaka till den här matchen. Nu går det fort. Det var fort igår när Högsbo anfaller nu. Jonas Minge släpper den till Randall Junior Slåsson som är 2 enkla poäng. Ingenting kommer enkelt för Köping. De får jobba hårt. För Högsbo känns det som att det bara rulla på nu. Ja, antar som det är som har gjort tidigare under säsongen. Man har vunnit sina matcher relativt enkelt. Axelsson byter in. Friberg får vila. Amir Novic, 2 poäng. Och Högsbo sätter fart direkt. Och en trea. Han satt 3 raka treor. Nu bytte han sida. Olof Lennartsson. Han satt 9 raka poäng här. Högsbo sätter fart på anfallet och har en öppen trea från baseline för Lennartsson. Han satt 3 stycken. Mikael Axelsson gjorde en move. Men hoppar från korgen. Han tycker han ska attackera mot korgen där och försöka dra en foul. En nästan stil av Grant, men Lennartsson behåller bollen. 10 sekunder kvar på anfallet. Snyggt om Inges. Han försökte dunka Lindqvist i ansiktet, men klarade inte det. Köping kontrar. Och försökte Norström foul. Grant skjuter en trea, missar. Och retur av Lukas Brehm. Det tycker jag Grant är först in i position och bryter den passningen. Får en knuff på sidan från Randall Juniors Lawson. Men det tyckte inte domaren och det är Högsbos boll under korgen. Randall Juniors Lawson får vila. Sätter in Martin Engström. Köping byter in. Tefik Sekai som ska spela lite med 4 foul. Amir Novic får vila. Högsbo också bytt in Gabriel Alvesson. Oj, där åker Mikael Axelsson ut. På vad som för många såg ut som en klockren block. Jag kan tycka att det är 50-50, men när en sån kortspelare går upp då, med bollen så där öppet, då blir man ofta blockad. Men tyvärr för Köping är det 11 minuter kvar av matchen.
Två kast för Olof Lennartsson. Jag måste ju säga att Olof Lennartsson har helt klart varit den här kvartens mannen av den här kvarten. Östin poäng. Den andra 3-3 och de här två straffkasten. Se hur Köping klarar sig och spela 11 minuter utan Micke Axelsson. Gabriel Alisson sätter bollen till Johan Minges. Jonas Minges såklart som penetrerar och börjar om med Filip Karlström. Abbas Ibrahim petar ut bollen. I full fart nu när högstorspelarna får bollen. Då byter man in Tobias Karlsson och Lukas Brem. Engström utanför plan. En ordentlig mismatch där för Högsbund där Filip Sjöström postade upp ett tydligt mindre försvarare men lyckades inte utnyttja det. Så 60-45 till gästerna Högsbund. Olle Mellström tar upp bollen. Man går för att få ett så sent skott som möjligt så inte Högsbo ska få chansen att ta bra skottläge. Nu anfaller man. Mellström får en screen av Sebastian Lindqvist. Nu är det inte Abbas. Abbas tar ett tufft skott. Missar. Filip Sjöström tar returen och Högsbo kommer få ett sista skott och det är en miss. En quarter. Den tredje quarten som Högsbo fullständigt kör över Köping. Leder med 60-45 inför sista kvarten. Köpings kanske viktigaste spelare, Mikael Axelsson, utfaulad. Det var som att Köping har haft lite, kanske oflytt med domsluten, men har fått lite många foul. Och man har inte bredden att klara av ett topplag som Högsbo just nu. Lennartsson gjorde 14 poäng. Jag tror han gjorde alla poäng. Han har gjort 14 poäng. Jag tror han gjorde alla poäng i tredje kvarten. Randers Lawson gjorde 17 och Filip Sjöström 15. Köping har lite svårare med poänggörandet. Amir Nowitz gjorde 13 och utfallade Mikael Axelsson 11. Köping som lider av många skador går tungt på de spelarna som är fortfarande speldugliga och inte utfaulade. Högsbo börjar fjärde korten med Lukas Brem, Gabriel Alvesson, Tobias Karlsson, Martin Engström och Randall Junior Slosson. Köping börjar med Abbas Ibrahim, Sebastian Lindqvist, Olle Mellström, Kevin Grant och Tefik Sekai, som också har 14 foul. Vi får se om Köping kan kämpa sig tillbaka i matchen eller om tåget gick i den tredje kvarten. Det blir i alla fall tufft om man ska in och göra en jämnt av det här. Men, 10 minuter kvar att spela. Foul. Köping är för små, för lätt under korgen. Vi ska ta tag i den där returen. Gör inte det. Randers Lawson Jr. Ta bollen och sen när han ska gå upp så faular Sebastian Lindqvist honom. Sebastian Lindqvist fjärde foul. Så snart har man ingen storspelare att ha på banan. Sätter första kastet. Han sätter det andra kastet. Mellström studsar upp bollen för Köping. Attackerar, släpper till Sebastian Lindqvist som gör 2 poäng. Bra passning av Olle Mellström.
Och Sebastian Lindqvist gör 2 poäng. Tobias Karlsson attackerar, släpper den till Slåsson. Lukas Brem attackerar. Bra bollrörelse nu. En öppen trea för Gabriel Alvesvold. Missar. Returen till Randall Slåsson Jr. Oj, en lång trea. Missar. Nu måste Köping vara med. Det är man inte. Då ska Sebastian Lindqvist vara glad att inte domaren blåste foul. För då hade han också fått gå och sätta sig på bänken. Köping måste ta de där returerna om man ska ha någon chans att komma in i den här matchen. Oj, den där planka i trean. Det får man... brukar man åka på när man inte är noggrann i försvar och tar returer. Sen tror jag inte att Tobias Karlsson vill använda plankan. Det var helt enkelt ett misslyckat skott. Men... Sebastian Lindqvist skjuter kort och Abbas Ibrahim kommer fel till returen. Gabriel Alvesson sätter fart. Tog han egen retur igen. Så ut med bollen till Lukas Brem som missar. Det här som vi ser nu på banan, det är ju bara dåligt av Köping. Man gett upp, man hänger med huvudet, man är inte med på returen. Det är andra anfallet i rad där Högsbo får minst 3 skott. Sebastian Lindqvist har tungt inside mot Randall Junior Slåsson som fullständigt dominerar där under korgen nu. Köping spelar helt utan stor kille nu när Sebastian Lindqvist får vila en stund. Donny Friberg kom in istället. Och bra gjort av Tefik Sekai, släpper bollen till Friberg. Och där missar man en layup. Han vill ha foul. Kan tycka att det kanske var ett stegfel, så det gick bättre ut. Abbas Ibrahim, snygg move. Men blev mosad på blocken istället. Får ut bollen till Mellström, missar. Och Randall Junior Slåsson tar retur. Det är fortfarande en intensiv match. Högsbo drar upp ett våldsamt tempo när de får bollen. Bra bolltempo, bra rörelse. En enkel trea från Tobias Karlsson. Nu använder han inte plankan. Nu var det nog som tänkt. Köping tar timeout. Högsbo har gått upp till 68-49. De fortsätter dryga ut lite. Köping ser tröttare ut, är mindre fysiskt, är tunnare på bänken och är mindre, är helt, och sen har de foulproblem dessutom. Med 2 spelare på 4, en redan utfoulad. Och Högsbo driver upp ett fruktansvärt tempo. Det märks på Köping. Man hängde med bra i första halvlek. Nu har man det svettigt. Kika på lite statistik här. 68-49 alltså med 7.09 kvar. Och Randall Junior Slåsson. 19 poäng, 14 returer. Fullständigt kör över Köpingsspelarna inside nu när Mikael Axelsson är utfoulad. Att Mikael Axelsson har 5 foul beror väl på Randall Junior Slåssons... att han är bra i anfall helt enkelt. Då drar man lite foul. Så enkelt är det. Köping har Sebastian Lindqvist nu gjort 6 poäng med, tillsammans med sina 12 returer. Och Jonas Minges har 6 returer och 7 poäng och 4 assist. Också bra siffror. Nu kör vi. Matchen igång igen. 7 minuter kvar. Köping fortsatt med små spelare. Och där kämpar man sig till returen. Det där måste man, sådana där lägen måste Köping sätta. För att man spelar med lite. Mellström skjuter kort och slår som tar retur 15. Och tar upp bollen, ger den till Filip Sjöström mot Abbas Ibrahim. Får ut den till Tobias Karlsson. Med till Minges.
Filip Sjöström sätter en trea. Nu skjuter Högsbo bra. Alla sätter treor. Nu såg jag att Randy Junior Slosson trasslade ihop sig med en Köpingspelare. Så jag trodde det var gruff på gång, men det slapp vi se, som tur var. Köping byter in Sebastian Lindqvist och Grant igen. Olle Mellström får vila, ser trött ut. Abbas Ibrahim också. Vila. Har inte hört någon skaderapport eller sjukdomsrapport på Abbas Ibrahim, men han ser inte ut att vara fit for fight. Daniel Friberg drar i en trea. Länge sedan Köping satt en trea. Välbehövligt. Moritz pressar Minges hårt. Minges klarade bra, släpper ut en Filip Sjöström, upp en trea. Missar. Retur till Tobias Karlsson, släpper ut den till Stöke till Lennartsson, släpper den till Minges. Och som han sätter den. Köping måste ta hand om de defensiva returerna. Det har jag tjatat om nu, det är andra matchen jag säger det. Man får inte ge lag, och framförallt inte så här bra lag, så många andra och tredje chanser. Filip Sjöström, foul. Så enligt min statistik ska det vara hans femte, men det är bara hans fjärde. Det var det jag misstänkte, att det stod fel i statistiken. När man har spelat honom så hårt, så tror jag inte. Jag tror inte Högsbo hade spelat han så hårt om han hade fyra fall redan. 74-52, 5:45 kvar. Köpings inkast. Oh. Friberg tar en trea till, missar. Returen går till Sebastian Lindqvist. Säker får sätta igång. Han penetrerar, släpper den, får tillbaka. Nu vet jag inte vad som hände. Det fick Säker penetrera, det släpper inte Friberg som inte fick upp bollen. Och till slut så rullar den ut. Det var Köpings boll. 7 sekunder kvar på skottklockan. Daniel Friberg missar. Ändå ett bra skott. Bra läge, bra skott. Där kom Randall Junior Slosson utifrån. För Sebastian Lindqvist är rädd för att faula, eftersom han har fyra. Men så där många chanser får man inte igenom. Man måste ta dem med kroppen. Om man ska ta de där returerna måste man ta dem med kroppen innan man hoppar efter bollen. Då blir det bara foul. Så man måste ta den så att han inte kan, så man har bättre position där bollen är. Det måste de kriga sig till. Det handlar om, inte bara om styrka, även om vilja och attityd. Bra passning. Väldigt bra passning av Amir Novic, och Daniel Friberg gör 2 poäng. Bra försvar nu av Amir Novic. Men Minges får med sig bollen. Man tar inte en defensiv retur nu. Man ser helt trött körd ut. Så tagar man på domaren också. Svår passning. Försöker man trä in bollen till Daniel Friberg. En svår passning. Och Högsbo får behålla bollen. Filip Sjöström tar in bollen för Högsbo. Som leder med 22 poäng nu. Med 4:20 kvar av matchen. Köping sätter upp en zon. Får se om det funkar mot det laget som skjuter så bra. Där måste man ta retur. Friberg tar bollen och ger bollen till Noe. Så kan Köping sätta igång ett anfallsspel. Amir Novic slarvar nästan bort den. Oj. En foul på Lukas Brem som domaren bedömer som osportslig. Vilket jag i allra högsta grad betvivlar att det var. Han försökte gå på bollen och råkade peta Grant i ansiktet. Det finns inte en chans att det där är en osportslig foul. Men domaren blåser den, så det är 2 straffkast. Och så får Köping behålla bollen i sidan.
Väldigt hård foul det där. Eller foul var det, men det är definitivt ingen osportslig foul. Han missar båda straffkasten. Nu är det kraftig uppförsbacke Köping här. Det fick säkert jag sätter upp anfall här för Köping. Foul. Randall Junior Slåsson. Amir Norwich får skjuta två straffkast. Han var blocksugen där. Abbas Ibrahim byter ut. Det fick Sekai. Får se om Norwich får i de här straffkasten. Ser lite smont i hela kroppen han också. Får rekommendera Köpingskillan att åka på spa efter den här matchen. Får vila upp sig. Tredje korta straffkastet av Amir Norwich den här matchen. Verkligen ser ut som det är uppförsbacke och som luften har gått ur. Men det är 3:40 kvar att kämpa. Han sätter andra. Lukas Brem tar upp bollen för Högsbo. Använder Filip Sjöström och Jonas Munges som attackerar. Ett långt och fint anfall. Bra byt i kant. Fint. Filip Sjöström attackerar. Slutar med Kevin Grant. Kevin Grant kommer ut med den. Och Köping får behålla bollen. Det var jättebra jobb i försvar av Minges där som nästan tar tillbaka bollen. Norwich attackerar. Använder Grant. Abbas Ibrahim missar. Tar egen retur. Släpper den till Friberg som måste gå upp där, men gör inte det. Norwich har tagit bollen. Oj, oj, oj. Nu är det... Det var en dråplig situation. Sluta med att... Det där ska vara Köpings boll, ja. Precis. Köping kom inte till skott för att man hade läge där. Lyckas bli en kontra, men blev stoppad av Sebastian Lindqvist och hade ut bollen. Grant tar upp den för Köping. Daniel Friberg attackerar, drar en foul på nummer 15. Martin Engström. Amir Norwich får vila. Och Mellström kom in igen på Köping som har inkast under korgen. 17 sekunder kvar på skottklockan. Abbas sköt kort. Han verkar off idag. Nu brukar han stoppa i dem där. Och Minge sätter fart och jättefint. Han släpper bollen väldigt tidigt där, så det finns ingen chans för någon att komma och blocka det skottet. Väldigt bra attack av honom. Spark. Köpingsboll. Väldigt imponerad av Jonas Minges här. Han är håller högt tempo i anfall och är väldigt kvick i försvaret. Ser det ut som Högsbo satt upp en zon. Olle Mellström från trea. Och Grant faular. Grant faulade Amer Aydar Pasic så att han inte skulle få två enkla poäng. Men det kan man göra om man inte har lag för. Nu byter Köping ut Friberg och sätter in Sekai. De har spelat väldigt länge med fyra foul. Jotti försöker mana igång Köpingspelarna här som verkar lite nedstämda. Och Högsbo fortsätter trumma på. Martin Engström
Sugen på att skjuta. Gjorde det inte. Olof Lennartsson attackerar. Bra tempo i anfallet där. Och Gabriel Alves Olje 2 poäng. Högt på imponerande lagmaskin. Det är bra tempo i anfall och de rör sig, har bra fart på bollen och attackerar, släpper ut. Alla är farliga. Bra anfall av Köping där. Ibrahim fick in bollen till Sebastian Lindqvist som blev foulad. Får han skjuta 2 kast från det lagfoul. Och den studsar ut. Satte andra kastet. Nu har Sebastian Lindqvist tagit 7 poäng och 13 returer. Högsbo fortsätter att anfalla väldigt bra. En fin attack från Urving position. Sebastian Lindqvist tog en ny retur. Och Mellström tar upp bollen för Köping. Brent attackerar. Och Mellström måste gå upp. Svårt skott. Men det är Grant som får returen och stoppar i den där. Köpingspelarna visar lite vilja igen. Gör 2 poäng. En minut kvar, man ligger under med 80-58. Vilket kan låta som stora siffror, men det här Högsbolaget har kört över samtliga man har mött hittills. Där tar Alvesson, planens minsta spelare, tar offensiv retur. Högsbolaget har kört över samtliga motståndare, obesegrade. Man har påbörjat en långsiktig satsning på ligan. Olof Lennartsson drar sin 4:e trea från base. Från base helt enkelt. Han har varit otroligt het i andra halvlek. Men Högsbo planerar att ta tillbaka ligabasketen till Göteborg. Det kommer ta ett tag, men man har någonting bra att bygga på. Det är 2 sekunder kvar av skottklockan. Han går upp. Han fick iväg bollen. Tobias Karlsson tar returen. 5 sekunder kvar. Gästerna, obesegrade Högsbo, vinner med 83-58. Efter en fantastisk andra halvlek. Det är Köping. Jäckad av skador och foulproblem. Kom till korta. Man har många spelare som inte spelade, som inte kunde spela eller spelade väldigt begränsat. Men Högsbo imponerade väldigt på mig. Väldigt bra anfallsspel, bra tempo. I början var det framförallt försvarsspelet som imponerade. Men nu i andra halvlek så fick man igång anfallet också. Man har många. Randall Junior Slåsson, 19 poäng, 17 returer. Olof Lennartsson, 17 poäng. Filip Sjöström, 18 poäng. Där har ni de poängmässigt bästa spelarna i Högsbo. I Köping har vi Mikael Axelsson, 11 poäng, tidigt utfaulad. Amir Nouric, 14 poäng. Sen har vi Kevin Grant, 9 poäng. Vi har Sebastian Lindqvist på 7 poäng och 14 returer. Spelade väldigt länge med 4 foul. Jag tycker att första halvlek av Köping är fantastiskt bra. Fjärde kvarten försöker man i alla fall på slutet. Tredje kvarten var där tåget gick. Man räckte inte till. Köping gjorde en god insats, men man räckte helt enkelt inte till mot ett mycket, mycket bra, ett komplett, välspelat Högsbo Basket som höll ett fantastiskt tempo, framförallt i anfall i andra halvlek. Jag är mycket imponerad. Jag, Peter Finger, tackar för mig. Västmanlands Television hoppas sända fler matcher från Köping i år. Vi tackar och kom ihåg att ni kan se matchen igen på nätet och på Västmanlands Television senare i helgen. Tack för mig. Hej. Sändningen från Basket-ettan i samarbete med Mälardalens gummi- och bilservice.